Ja, hej och på er allihopa! Då kliver vi raskt in i nästa del av biologin och det området handlar om ekologi Liv på olika villkor Ekologin handlar om hur växter, djur och allt annat liv är beroende av varandra och av sin omgivning Det är grunderna i ekologi om vi tittar då på det centrala innehållet för det här området så är det tre stycken centrala innehåll vi kommer jobba med utifrån biologins undervisning. Det ena är ekosystemets energiflöde och kretslopp av materia. Alltså att genom olika ekosystem så flödar energi. Alltså näringsämnen och så vidare går vidare från en organism till en annan. Fotosyntes, förbränning och andra ekosystemtjänster det har vi redan varit inne på väldigt mycket i det tidigare kapitlet men det kanske vi anknyter till i det här förstås. Det andra är biologisk mångfald, vad som gynnar respektive hotar den. Samhällsdiskussioner om biologisk mångfald, till exempel i samband med skogsbruk och jakt, kommer vi komma in på. Och det sista så är det lokala ekosystem, hur de kan undersökas utifrån ekologiska frågeställningar. Sambanden mellan populationer och tillgängliga resurser i ett ekosystem. De lokala ekosystemen jämför med regionala globala ekosystem. Det där kommer vi jobba praktiskt med och vi kommer göra olika eh, eh, exkursioner i, eh, utomhus och jobba med de bitarna. Så det här är de tre centrala innehållen vi kommer jobba med i detta system som handlar om ekologi. Let's start! Det man kan titta på när man pratar om ekologi så betyder ekologi grundläggande läran om huset. Och ett annat benämning på detta är att huset då är ju jorden. Så läran om jorden, eller man kan säga så att ekologi är vetenskapen som beskriver samspelet mellan olika organismer. Vi lär oss att allt i naturen hänger samman och att alla organismer egentligen är beroende av varandra. och Det här tittar man på då. Och inom ekologin så studerar man ett begränsat område och det här begränsade området kallas för ett ekosystem och det här är någonting som ekologer då studerar i, och allting som påverkar livet i detta område studerar man och ekosystemet är ett avgränsat område som eh, människan då eh, avgränsar det kan vara till exempel en sjö, det kan vara en äng, det kan vara en ö, det kan vara en skogsdunge det kan också vara ett litet område som marken under en sten, det kan vara vattnet i ett akvarium och så vidare. Men det viktiga detta är det att det här området har tydliga gränser mot omgivningen. Det är viktigt att komma ihåg det. Så ett ekosystem är att ett av människan har gjort avgränsas område och man kan säga egentligen att jorden är ett stort ekosystem. Då kanske inte avgränsat av människan. Så, så att eh, ekosystemet är alltså en, ett område som är avgränsat. Och vi kommer titta på en skogsdunge kanske, eller vi kommer titta på en, en bit under, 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 under vid, vid ska jag säga, vid sjöstranden eller någonting sånt där vi studerar det vi kan hitta där. Och nu på vintern så får vi ju eh, ägna oss åt det som är ovanför snötäcket sen när det börjar komma på plats. Vad är det som påverkar i ett ekosystem då? då ska vi titta på att det är två stycken olika faktorer. Det ena är de levande faktorerna, alla växt och djurarter. En växt påverkas till exempel av konkurrens med eh, andra växter, insekter som sprider växters pollen och av alla de djur som äter den här växten. Ett djur är också någonting som är levande såklart och det påverkas av rodjur som hotar eller parasiter i pälsen. Så att man tittar inte bara på liksom själva djuret eller växten så rakt upp och ner, man tittar också vad som kan hota den, vad är det som kan påverka den här ekosystemet, det här området som jag valt att studera. Men man tittar också på de icke-levande faktorerna, till exempel var finns det tillgång på solljus, finns det tillgång till vatten, vad är det för temperatur, hur blåser det, hur är det jorden, hur är det berggrunden? så kan det vara olika salthalter liksom och strömningar i vatten och hav om man studerar det. Så att det är viktiga eh, icke-levande faktorer. Så man tittar alltså på hela ekosystemet, vad finns det för levande faktorer? Vad fick det för icke-levande faktorer? Och så drar man slutsatser utifrån detta. Om vi tittar på två stycken begrepp som är viktiga inom ekologin och eh, när vi pratar om ekosystem så är det population och samhälle. Vad är en population då? Jo, när man hittar flera individer av samma art så kallas det för en population. Det kan vara granar i ett skogsparti eller det kan vara abborrar i en sjö. Man tittar på samma typ av eh, art, det är population. Och många populationer tillsammans, det bildar ett samhälle. Till exempel ett växtsamhälle eller ett djursamhälle. Och då studerar man de här olika samhällena och då lever de här tillsammans och, då, och, och eh, det här tillsammans-livet kallas för ett samhälle precis som det gör i det naturliga livet för oss människor också eh, så population är alltså flera individer av samma art samhälle det är ett, eh, flera olika populationer tillsammans om vi tittar också på ett annat viktigt inslag så är det eh, det som kallas för näringsväg och näringsväv skulle jag säga egentligen, nu jag jag fel där. Näringsväv. Och näringsvävet beskriver samspelet mellan organismerna. Vi har tidigare pratat om en näringskedja. En näringskedja är inte en näringsväv utan en näringsväv det är flera näringskedjor tillsammans och hur de påverkas av varandra. Till exempel hur organismer äter varandra och har den på menyn. Eller, och då ser man då hur olika ämnen förflyttas från en organism till en annan och så studerar man den flytten och så ser man hur olika näringsämnen eh, eh, flödar i de här eh, eh, ekosystemen och den här närings, näringsväven. Växter och djur eh, ingår i en väv av samband, en så kallad näringsväv. Väv. Och det, det här, här, här kommer vi jobba vidare och eh, man kan se en enkel näringskedja såklart att är en växt som äts av en hare och haren äts av en räv. Men i verkligheten är det betydligt mer komplicerad. Det är ju inte bara haren som äter av växten utan även möss äter av växten och älgar äter samma växt. Och dessutom så äter både haren, musen och älgen många andra sorters växter. Räven tar till exempel både harar och skogsmöss och näringskedjorna är inte så enkla som vi ritar dem utan det är alla de här rävarna eller alla de här djuren kommer i kontakt med. Så växter och djur ingår i en väv av samband. Och Det är de här väven som kallas för en näringsväv. Och idag på lektionen så fick ni uppgiften här att göra en sån här näringsväv utifrån ett djur eller en växt. Och Det kan bli väldigt komplicerat eh, av olika anledningar. Men ni fick titta på det i alla fall och vi kommer inte fördjupa speciellt mycket av den uppgiften utan det var mer att ni skulle få en blick av det här med näringsväv. Utan nästa eh, eh, område så ska vi gå in och tala om konkurrens och anpassning men det blir inte förrän nästa veckas lektion. Eh, så eh, tack ska du ha för att du lyssnar på det här och eh, du gör ju förstås din läxa här nu och om du vill läsa heller i boken så är det sidorna 138 till 141. Så so keep calm and do your homework. Ni kanske känner igen det här gamla citatet av Winston Churchill när de var hårt ansatta av tyskarna så sa han till folket keep calm and carry on och vi kan snurra lilla citatet och säga Keep calm and do your homework. Ha det kanon hörni eh, och så har vi en kunskapskontroll nästa tisdag på biologilektionen. då